Har vi något kul att berätta här då? Det har vi. Det har varit kallt på sistone. Just nu är det 37 minusgrader i Nikkaluokta, vilket är kallast i hela Europa. Men trots den här kylan så har vi nu lyckats få meteorologisk vår i Sverige. Ja, det var ju på gång. Igår kväll var det på gång. Ja, precis. För en vecka sedan så kunde vi äntligen börja räkna vårtemperaturer. Och igår så kunde vi konstatera att de här orterna har fått meteorologisk vår, alltså delar av Skåne och Halland. Och Skillinge, sa vi igår, hade aldrig någon vinter, utan de gick direkt från höst till vår. Direkt från höst till vår. Det stämmer. Mm. Så om Vivaldi hade varit född i Skillinge så hade det blivit 3 årstiderna. Ja, det kommer ju en vinter efter också. Så. Ja, men om han komponerar just i år så hade det bara blivit 3. Ja, kanske. Och då är det så här att vi la ut en fråga på vår Facebook-sida på TV4 Vädret och frågade om hur folk ville ha det. Och då visade det sig att var fjärde av våra följare faktiskt tycker om vintern och vill ha kvar den ett tag till. Och vintern är ju faktiskt fin. Men majoriteten vill att det ska bli vår nu. Ja. Men om vi kikar på... Det känns lite mer som en retorisk fråga där, måste jag säga. Ja. Ledande fråga dessutom. Men om vi kikar på den här bilden så har vi ju blåare färg, desto kallare luft. Och då ser vi att nu veckan framöver så kommer vi ha kvar den här kallare luften. Och det kommer faktiskt bli successivt ännu kallare fram till mitten av nästa vecka. Och på tisdag så blåser det upp dessutom, så det kommer kännas riktigt ordentligt i kinderna. Så man får förbereda sig på att pälsa på sig lite grann. Ja, hur många lager ska jag ha i Åre på tisdag? Hur många? Lager, kläder i Åre på tisdag. Många. Ja, många. Så många som möjligt. Så du stänger in. Börja med långfillingar och sen gå utåt. Det omvända ser nämligen ut. Så det blir inget bra om du tar långfillingar ytterst. Ja, och här har vi en fin tittarbild. Ja, vi avslutar med en snöig vinterbild, trots våren. Ja. Tack snälla Leon. Mm.